Hon är alltså på väg att göra samma skit igen. Hon har varit otrogen en gång utan att berätta det. Nu är hon på väg att dra två gånger. Hon är på väg mot ett hattrick denna dag. Det är jätteskönt, men ska vi klä på oss? Men gör slut med den här damen för fasen. Vad är det frågan om? Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med er. Mitt namn är Emil Hansius och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video där vi ska reagera på det fantastiskt, ibland obehagliga programmet Strula. Det spelar ingen roll vad jag än i världen vänder mig. Vad jag än gör för video. Jag la upp en video förra veckan med Johanna Nordström, en av de kändaste människorna vi har här i Sverige. Där jag flyttade in hos henne. Tror ni Strula-maffian bryr sig? De sa piss off you dodgy wanka. Kör en till Strula. Det är lite obehagligt. Jag gör Strula mest under hot. Så känner jag lite nu. Men jag tycker ju också om att titta på det. Och jag är så djupt investerad i det här programmet. Så att vi kan inte sluta nu. Det går inte. Men gillar ni Strula-videor och vill att jag fortsätter med dem, så glöm för tusan inte att ge videon en like. Gör det redan nu. Sen ska jag säga annat än att luta er tillbaka för tusan. Ta något trevligt att dricka. Jag har tyvärr glömt min Joe-stövel hemma. Så nu dricker jag ur en fin kopp med mina fina barn på. Och hörni, vi är 397 000 prenumeranter. 3 från 400 000. Har ni inte prenumererat än eller känner typ en farmor som ni har eller en granne eller något som inte prenumererar, be dem prenumerera för fasen så når vi 400 000. Det är en otroligt häftig milstolpe. Tack för att det är så många som följer mig. Det värmer som tusan. Nu kör vi! Alltså jag är så taggad på nostalgi ikväll. Jag har fixat allting så bra. Plus en överraskning. Kolla. Oh, jävlar. Vänta. Det kommer inte vara. Att jag ska kunna dansa är coolt. Jag vill ju bara skryta. Okej. Okay. Vad är du här? Överraskning! Ja. Så vänta nu. Överraskningen var att hon tog dit hennes ex. Jag förstår inte vad det är för överraskning. Det känns som en fruktansvärd överraskning. Okej, så för den här filmkvällen så har jag en stor överraskning för dig. Jaha, fan vad kul. Tada! Tog du med personen som mördade min familj? Ja, det var inte så jävla bra. Oh, här kommer min favorit. Det här kommer hjälpa. Men ja, det ser ju bra ut. Åh, jag gjorde det! Nej, men sluta, det var ju Gustavs idé. Steg. Ja, snyggt. G-mannen alltså. Han är fan smart. Smart där ner. G-mannen. Jag har alltid velat ha något coolt sånt där smeknamn. Jag har aldrig haft ett smeknamn i hela mitt liv. Och jag var så ledsen när jag var liten för att jag inte hade ett smeknamn. Rasmus hade Rasse, Jesper hade Jeppe, Karl hade Kalle. Jag hade ingenting. Vad ska man säga? Emme. Det låter som ett tjeckiskt tvättmedel. Det funkar inte. Och då var jag så ledsen att jag inte hade något smeknamn som mamma gav mig. Mille. Och Mille kallar hon mig ibland för fortfarande. Det är lite gulligt. Så ni kan kalla mig Mille om ni vill. Det är okej. Okay. Nej, det är nej, helt lugnt. Mm, tack. Ja. Alltid. Hej, Steve. Perfekt sätt att få magsjuka på. Skicka runt en flaska med oklart innehåll. Jag hade magsjuka ganska nyligt för typ en månad sedan. Det var hemskt. Jag var utslagen. Jag grät nästan. Så är det när barnen går på förskola. Vågar ni verkligen dela basilen med Leb då? Det kanske smittar, ni vet. Titta inte på mig. Vi är inte homofober. Exakt. Mm, nej. Kanske inte längre. Det var ju aslätt vi hittade den. Så tar det lugnt, jag driver. Alva, vill du ha? Nu spakar jag inte. Och G-man, ditt jävla geni alltså. G-man. Jävla smak, Gustav. Nej, men. Ja, ja. Tack, Lien. Just det, är en ny säsong nu också. Så att ni ser lite nya karaktärer där. Hon har vi aldrig sett förut, så vitt jag vet. Snyggt. Hur är det med dig och Saga? Alltså, det känns ju som att hon fortfarande gillar dig.
Det var ju en månad sedan vi gjorde slut. Du vet ju det. Wow, ta det lugnt, Bastian. En månad är ju för fasen inte mycket. Jag hade magsjuka för en månad sedan. Det känns som att det var igår. Jag vill inte vara med om det. Åh, filmiskt. Alltså, jag har typ tänkt på det sen. Festen. Kort backstory då, om ni inte har hängt med i svängarna här. De här två är ju ex, pojkvän och flickvän. Och de pussades på en fest. Och det var ju inte så bra, för att Ella här, hon är tillsammans med en kille som heter Leon. Och nu ser de film av någon oklar anledning, för att jag fattar ingenting. En rysning, sorry. Inte på grund av det här. Hon är alltså på väg att göra samma skit igen. Hon har varit otrogen en gång utan att berätta det. Nu är hon på väg att dra två gånger. Hon är på väg mot ett hattrick denna dam. Goal! Bum, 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 bum! Bum, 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 bum! Varför är en zebrastjärt här upphängd? Okej, hörni. Nu ska vi kolla! Är ni taggade, eller? Alltså, jag är så taggad. Okej, Ella, du håller datorn. Okej, nu kör vi! Den där trudelutten känner man igen. Eva och Adam. Det är nostalgi på riktigt. Många av er har frågat om jag ska reagera på den serien. Kanske någon gång i framtiden, det hade varit lite kul, men vi får se. Nu har vi fullt upp med strula. Var det bra så? Vill du ha kvitto? Ja, tack. Vem tar ens kvitto? Nu fick jag flashbacks. När jag jobbade på ICA så var det ibland tanter som tog kvittot och ställde sig bara framför mig och kollade igenom det. Så jag måste liksom stå och vänta på att de ska titta igenom kvittot, och så kommer de med små grejer. Men mjölet kostar ju 18,90. Då har jag skrivit in det för 19,90. Då vill man bara dra en sån här. Du, skulle kunna kolla på mitt knä här om du kommer... Eller vänta, låt mig visa det här ordentligt. Vad mina största önskningar var en gång i tiden. När jag var 18 år och jobbade i kassan. Och det kom en jobbig tant som behandlade mig som skit. Så där, då blir det 276 kronor. Vill du ha kvitto? Ja, naturligtvis. Du, jag har en fundering. Ja. Ja, till att börja med, de här äpplena, Pink Lady, det är ju inte Pink Lady, det är ju för fan en Apple Royal. Och de här så jag har gått in för 460 gram, men jag vägde med min egna våg, som jag alltid har med på den här skitbutiken, vägde de 442 gram. Så det är ju 18 gram rätt ner upp skogen. Sen har vi ju mjölet där, 16,90 för att göra pengar. Det kan inte jag glömma, den tar ju inte 15,90 gram. Sen har vi satt med det här, det är ju den. Förlåt, får jag bara avbryta det lite snabbt? Ja, men absolut. Skulle du kunna hjälpa mig med grejer? Hur kan jag stå till tjänst? Jag har smuts på knät här, tror jag. Skulle du kunna se vad det är? Nej, du måste lite närmare. Närmare? Nej. Lite, lite närmare. Bra, bra. Åh gud, förlåt, förlåt mig. Åh gud. Får jag rabatt? Ja, du kan få rabatt. Men skulle du kunna lukta lite snabbt på min armbåge bara? Jag tror jag har fått någon surströmming där. Jag tror inte folk tänker att jag vill döda en tant på riktigt. Alla har väl swishat. Förutom du, Alva. Oväntat. Ja, men förlåt. Alltså, jag glömde att fråga mamma. Men jag löser det tills imorgon. Ja, visst. Men gud, alltså, jag betalar för dig. Va? Nej, Nicole, jag löser det tills imorgon. Nej, men alltså, det är verkligen lugnt. Jag vill bjuda. Okej. Okej, tack så jättemycket. Varsågod. Förlåt, jag har varit en idiot. Förlåt själv, jag har också varit en idiot. Skulle du kunna tänka dig att vara tillsammans med en idiot? Skulle du kunna vara ihop med en idiot? Ja, skulle du? Ja, gärna. Vilken episk film. Eller serie, film var det där, tror jag. Äntligen ordnar upp sig. Det var väl en himla tid.
Eva och Adam är ihop. Det var nog mysigt. Ja, det var det. Jag tror jag måste dra nu alltså. Ja, redan. Ja. Ja. Men jag tycker ändå att det var så bra som jag kommer ihåg den. Kanske, men det är lätt Tobbe som gör. Va? Nej, han är ju avstörig. Ja, men det är det som är kul. Men erkände att Bastian är lite lik Adam. Nej, det är inte. Jo, alltså det är någonting med typ så här. Med typ håret. Ursäkta? Hur kan inte jag ha tänkt på det här förut? Det är typ ni. Eller ja, ni är typ dem. Hela det här blir tillsammans i mellanstadiet, gör slut, blir tillsammans igen. Jag vet vad det är för fel på Nadja, men... Och kanske skulle jag dra en. Du, ursäkta, Nadja, kan du bara lukta lite på min armbåge? Ja, ni fattar. Ja, men det är ändå skönt att vi kan hänga utan drama och sånt nu, eller hur? Ja, visst. Okej då. Hej då, Adam. Sluta. Ja, hej då. Hej, hon drog en bro five. Jag och Jossan är ganska bra på dem dock. Kolla in det här. Det är raka. Så vi är ju grymma för det där. Hur fasen, ja men det var allt. Okay. Tack, jag älskar dig. Hej. I rest my case. Vi är grymma på det där, jag och Josefin. Ja, okej. Hallå, hittade du en ny väska? Ja. Vad var det Nadja skulle göra? Jag skulle ha någon filmkväll med Ella och Bastian. Är Bastian där? Ja. Ja, surprise. Oh, Ella hänger med sitt ex. Hur känns det? Alltså, käften. Det är lugnt, såklart. Ja, du verkar superchill. Vadå? Har Ella och Bastian haft en grej? Var det han söta från fotbollsklassen? Ja, precis. Ja, det hade ingen aning om. Ändå fint att ni kan hänga med er ex. Jo, det är. Det är bra. Alltså, kan du bara säga vad det är? Va? Med Bastian. Vadå med Bastian? Vad pratar du om? Alltså, du har varit skitkonstig hela kvällen. Har det hänt något, eller? Men nej, jag är bara trött. Det är verkligen inget. Hur är det med Saga och Ingrid då? Det känns som att du inte har träffat dem. Alltså, är det någon jävla förhör? Nej, men det känns som att du är sur på mig. Men nej, varför skulle det vara det? Ja, men jag vet inte. Du har varit skitotrevlig under hela kvällen. Man börjar ju undra. Godnatt. Leon har sagt att han älskar mig. Va? Vad fint. Ja, men... Det är ju något jävligt dumt. Det var första avsnittet, men som ni vet så tittar vi alltid på minst två. Så vi kör igen. Du, kan inte du köpa kakor på vägen? Alltså jag fattar inte att jag glömde det viktigaste. En cliffhanger till avsnittet. Kommer hon lyckas köpa kakor? Eller kommer hon inte göra det? Wow. Så en jävla hår, jag tänker fan raka av skiten. Och Leon utan lockar, det vore ju synd. Ja, vad ska tjejerna säga? Ja, det var väl de som fick Ella på fall, eller? Och bara... Leon! Ta mig hem till dig, snälla! Jag vill ha dig! Nej, men lägg av. Alltså, fan förlåt mig, alltså. Det... Eller, nej, det var inget. Synd nu. Det är Ella. Alltså, tjejer. Varför tror du det heter gift? För de förgiftar dig för livet. Alla. Erik. Vadå, har ni bråkat, eller? Alltså... Ja, alltså, jag sa en grej och... Ja, hon har inte sagt... Hon har inte sagt det tillbaka. Vad du har sagt något? Vad ska hon säga tillbaka? Men ditt jävla pucko. Vad? Han sa jag älskar dig, eller? Mm, precis. Aha, okej. Okay. Ja, men det är ändå en ganska stor grej. Eller liksom, när var det? Premiären? Skolpjäsen. Oh, shit. Helsike vilken hållning han har där på. Det där är ju jag.
Otroligt, han borde bli anhållen för den där pissiga hållningen. Men så där sitter jag, jag ska inte säga någonting. Dagens ungdom, och det räknar in mig själv där. Are you serious? Käften. Vad fasen är det här? Pomperipossas jacka är här bak, vad fasen är det? Sorry. Tja, Bastian. Tja, allt bra. Hur har pojken kapsen? Alltså för fan minsta lilla vindpust och den blåser ju till en annan kommun. Sätt på den ordentligt. Vad är det som händer här framme? Du har hela frillan framför skärmen. Sätt på den ordentligt, pojk. Ska alltid vara så fucking sega ni två. Äggen, ska de vara kokta eller råa? Va? Nej, men alltså äggen, ska man koka dem innan? Alltså Molly, jag älskar dig, men nej, de ska inte vara kokta. Okej. Okay. Fattar vad äckligt med kladdkaka med kokta ägg. Fan vad äckligt. Ja, men kommer Ella förresten? Nej, hon hade redan beställt med Leon. Har de varit tillsammans länge? Ella och Leon? Ja. Ja, ganska, eller det beror på hur man ser på det. Fasen vad hon bryr sig, denna dam. Sköter själv så lever du längre, brukar jag och grabbarna säga på bygget. Jäkligt brydd var hon. Av och på typ. Hur så? Nej, inget. Jo, vad ska man ha på? Ska man ha på typ såhär, sexan på ibland? Hör du verkligen, jag älskar dig till henne. Ja, tack för den alltså. Jag har aldrig sagt någonting. Nej, vadå? Du får berätta. Okej, alltså jag sa det efter skolpjäsen. Jag gav henne ett halsband, allt kändes liksom bra. Ja. Okej, vad fint, eller bra? Ja, om hon sa det tillbaka. Lägg av. Men, alltså det behöver inte betyda någonting. Hon visste kanske bara inte vad hon skulle säga. Mm. Ja, alltså det är ju ni, eller hur? Du behöver inte lyssna på den där idioten. Nej, ingen risk alltså. Förlåt. Sorry. Nej, men våga säga det igen bara, tänker jag. Kanske inte i skolan denna gången. Haha, jättekul. Jag skulle också bara hålla på nu. Men ew! Vadå? Alltså, jag måste typ göra mitt konto privat eller någonting. Det är tredje gången om vi blir min sugar daddy. Jag skrev person. Hej Alva, du är så vacker. Jag vill lära känna dig. Jag vill skämma bort dig. Vad säger du om det? Flirtsmiley. Alltså vad är det här för knasbollar? Det här har jag sett förut. Inte att någon har skrivit så till mig. Det har dock aldrig hänt. Aldrig att någon har velat skämma bort mig. Fy fan, nu blir jag... Nej, men det är inget bra det där. Men jag har sett tjejer som har fått såna där av typ gubbar som... det är så jävla värdelöst. Släng in dem där i en fängelsehål och kasta bort nyckeln. Och in med en tiger också för säkerhets skull. Värdelöst. Svara aldrig på något sånt här. Hoa. Va? Pussi. Du är så vacker. Jag vill lära känna dig. Jag vill skämma bort dig. Ja, hej då. Patrik 38. Fräsch. Du har barn också. Det är skitäckligt. Kiara, är det inte sånt här som du har hemma? Ett sånt här... Switch. Vad har du spel? Alltså jag har ingen aning, det är min brorsas. De borde vara där någonstans. Men jag kan verkligen inte spela det här. Ja, jag måste gå till träningen. Vad gör du? Jag skriver. Gissa. Hej. Nu är det min tur. Nu kommer han skriva. Jag älskar dig. Såklart. Har du somnat eller? Nej då. Nu. Ja. Det är så skönt. G. Mm. Är du klar? Nej då, vänta. Ä. L.
S. K. Det är jätteskönt, men ska vi klä på oss? Men gör slut med den här damen för fasen. Vad är det frågan om? Hon måste bort, tror jag. Nu lät det som att jag tyckte hon skulle mördas. Det var inte så jag menade, men hon måste ju bort ur hans liv. Han verkar ju vara en trevlig man. Kommer ni ihåg, ni som har varit med länge? Han var ju en svartsjuk sopa som slog folk på fester. Nu har han en klok man som skriver jag älskar dig på folks ryggar. Han har vänt om. Trevlig man. Hon har vänt åt fel håll. Oh my... Vi kanske kan täcka det med lite chocker. Ja, de andra kommer säkert inte märka. Nej. Men det är ju sämt. Men sluta då, nu är det vi som spelar här. Ja. Vi har kontroll. Ta så mycket. Jag hämtar grädde. Kom igen nu, kan du svänga? Hallå, vad tror du min vackra? Ska vi ses? Jag bjuder dig på middag. Hallå? Och så skriver han med, alltså vad är det här för loser? Tänk att vara en sån här loser. Om han då var 38 år som de sa, typ skriva till barn. Aj, fy fan vilken sopa. Nej, men sån här finns. Det är inte ens ovanligt tror jag. Men alltså gud, kan han lägga ner? Vem då? Han den där Patrik. Jaha. Men alltså, det kan ju vara rätt lätta pengar ändå. Vadå, seriöst? Ja, jag lyssnade i alla fall på en podd om sugar dating. Och alltså det verkar ju typ helt sjukt. Sjukt vad folk kan göra för typ en ny väska. Ja, verkligen. Ah, ja, tar du skedarna och kakan? Absolut. Tack så mycket. Undra om inte hon har en så kallad sugar daddy. Ja, ni såg hennes blickar där. Hon betalade för hennes escape room-grej också. Hon tyckte att hon skulle göra det för det var enkla pengar. Ja, det var det avsnittet. Det där är för dåligt. Två råd. Var inte sugar daddy, ha inte sugar daddy. Jag tror inte på något av det. Jag tror det är helt värdelöst. Ja men hörni, det var den videon. Tusen tack för att ni tittade. Idag har vi lärt oss att kolla inte för länge på kvittot om jag är i kassan. För då kan du få en armbåge så du får åka pling-plong-taxi till plåsterhuset. Svara inte på skitmeddelanden från gubbar, blocka skiten ur dem och säg kanske aldrig jag älskar dig två gånger till någon utan att de säger det tillbaka. Säger de inte det tillbaka första gången, kanske man ska ge fasen i det. Tusen tack för att ni tittade, gillar ni sådana här videor så glöm för tusen inte att lämna en liten like innan ni drar vidare här på YouTube. Sen får ni bara ha det så himla bra, ta hand om er så hörs vi snart igen i en ny video. Hej! Nu ser jag helt galen ut.